Hej! Välkommen till Skolfederations översiktskurs. I den här kursen ska vi titta på hur Skolfederation kan göra det enklare och säkrare att använda digitala läromedel och andra digitala tjänster i skolan. Vi ska titta lite grann på hur den bakomliggande tekniken fungerar, vad som menas med en federation och vad single sign-on kan betyda. Och vi ska också titta lite grann på hur det gick till när Skolfederation kom till och varför det ser ut som det gör. Den första frågan man kanske ställer sig, det är vad är egentligen Skolfederation för någonting? Och svaret på den frågan, det är Skolfederation, det är en identitetsfederation för användarautentisering. Det vi kallar för inloggning oftast. Det svaret kanske inte säger sådär jättemycket för den som inte redan vet vad det betyder. Men om vi plockar isär det lite, så en federation i det här sammanhanget, med det så menar man en förening eller en klubb där medlemmarna lovar att följa en uppsättning gemensamma regler och som genom att följa de här reglerna kan lita på varandra, lita på att man gör rätt och följer reglerna. Och federationens medlemmar i det här fallet, det är antingen skolhuvudmän, de kallar vi ofta för användarorganisationer för att det är där användarna finns. Eller så är det tjänsteleverantörer och det kan vara till exempel digitala läromedel. För att det här ska hålla ihop så behövs det en federationsoperatör i mitten. Federationsoperatören deltar inte i något av det vardagsarbete som sker i det här, utan federationsoperatören är bara en organisation som håller ihop det hela. Och Skolfederation är alltså federationsoperatör och där lagras eller hanteras inga personuppgifter alls utöver de som behövs för kontaktuppgifter och så. Hur gick det till när Skolfederation blev till då? Jo, det är ganska länge sedan nu som det började och man upptäckte att det var inte så smidigt att använda digitala resurser i skolan. Redan 2011 så hade man börjat använda ganska mycket faktiskt och det var krångel med inloggningar och det var ofta bristfällig säkerhet i lösningarna insåg man redan då. Och på förekommande anledning så började man diskutera hur man skulle kunna förbättra det här. Det samlades lite olika människor från olika håll och kanter och så pekade man på Internetstiftelsen som en aktör som kunde driva och hålla i det hela för att en federation måste liksom vara långsiktig och stabil. Och 2013 så kom Skolfederation i den form ungefär som den är idag till. I början var det inte många som var med. En federation, den är inte till mycket nytta innan den har rätt så många medlemmar så att det gick lite trögt i början men ganska snart tog det fart och det kom till många medlemmar. Om vi tittar på vad som är poängen med att vara med i Skolfederation så är det ju liksom lite grann olika beroende på vem man frågar. För den enskilda användaren, det kan vara en lärare eller kanske i synnerhet en elev. Så med hjälp av Skolfederation så kan man bygga lösning med single sign-on. Man loggar in en gång och man kommer åt alla, eller i alla fall nästan alla tjänster. Genom att man bara har en inloggning så blir det ju automatiskt minskad administration av lösenord. Det är bara ett som man egentligen behöver komma ihåg. Det ger också den effekten att man kan hålla mycket hårdare i personuppgifterna. Man får ett mycket bättre integritetsskydd inbyggt i själva systemet och användarupplevelsen inte minst. Den blir mycket bättre att man inte behöver hålla på att logga in hit och dit hela tiden utan att man gör en inloggning och den tar en till alla grejer man behöver under sin arbetsdag. Användarorganisationen, det är ju då skolan, kommunen, huvudmannen. De sköter hela administrationen av sina användare. Det vill säga man kan bygga upp en egen organisation för användaradministration och lösenord och allt vad det nu kan vara. Och den styr man helt och hållet själv över. När man ska ta en ny tjänst i bruk så är det mycket, mycket enklare. Ofta behöver man inte göra någonting om den är med i Skolfederation för att då är liksom alla de där tekniska bitarna redan klara. Det är bara att börja, bara betala och börja.
Valfrihet att bygga en lösning som man själv vill ha. Skolfederation säger ingenting om vad man måste ha lokalt på plats, utan den säger bara hur det ska fungera egentligen. Och det är stor skillnad. Det betyder att man kan bygga lösningar så som man vill ha dem, så som de passar in i den verksamhet man redan har eller de system man kanske redan har. Men bara de gör det de ska mot federationen så spelar det inte så stor roll hur de ser ut bakom, inne i organisationen. Till Skolfederation har det nu kommit en ny federation som heter MOA, som gör att man kan överföra data säkert mellan olika organisationer och olika tjänster dessutom. Och med hjälp av Skolfederation så får man automatiskt möjlighet att göra digitala nationella prov. Det kommer för personalen att behövas en del extra arbete, men i princip så är det redan klart det mesta. Som tjänsteleverantör så slipper man hålla på med användare. Kanske inte alltid, men man slipper i varje fall hålla på med lösenord, för att de sysslar inte tjänsteleverantören alls med längre när man är med i Skolfederation. Det blir mycket enklare för tjänsteleverantören också att ta en ny kund i bruk. Precis på samma sätt som det var enklare för användarorganisationen att skaffa en ny tjänst. Och om det är en tjänst som kräver att man fyller upp den med användare i förväg, så kan man använda MOA till det på ett säkert och smidigt sätt. Samma sak där, tekniken är redan förutbestämd, så att egentligen behöver man inte diskutera så mycket om det, utan det finns färdigare koncept för hur det ska gå till. Och ser man till hela sektorn så blir det bättre säkerhet. Det stimulerar utvecklingen av nya och bättre tjänster, eftersom man kan sluta ägna sig åt så mycket små frågor av den tekniska, för de tekniska lösningarna. Och standarden på det hela taget, den gör att hela sektorn kan drivas framåt. Om det nu är så bra, vad är det då som krävs för att man ska kunna använda sig av Skolfederation? Ja, för det första måste man ju såklart gå med i Skolfederation. Man måste ju vara med i klubben för att kunna vara med på klubbens aktiviteter. Man behöver tillgång till källdata av god kvalitet som användarorganisation. Det där är den knepigaste punkten, oftast. Och sen behöver man en så kallad teknisk infrastruktur som uppfyller Skolfederations tekniska krav. Det där låter lite kryptiskt. Det betyder att man behöver en programvara som kan ansluta till de olika tjänsterna i Skolfederation och att den ska uppfylla vissa tekniska krav. Det är inte alls så märkvärdigt som det låter. Poängen här är att medlemsorganisationen, antingen man är en skolhuvudman eller en tjänsteleverantör, väljer själv vad det är för en teknisk lösning man vill ha och som man tycker passar in. Och man ansvarar för att upphandla det, och man behöver göra det. Man ansvarar själv för införandet och underhållet av lösningen. Så att Skolfederation är liksom bara vägen man kör på. Bilen får man skaffa själv. Vilket problem är det nu vi egentligen vill lösa med Skolfederation? Ja, då får vi börja med att titta på hur någonting som vi kan kalla för traditionell inloggning ser ut. Då har vi en användare, vi har en användarorganisation och vi har en e-tjänst som användaren ska använda. I den traditionella inloggningen så är e-tjänsten byggd så att den har en användardatabas. Där har man vid något tillfälle innan skapat upp användaren med ett användarnamn och ett lösenord. Användaren, som egentligen tillhör då den här vänstra användarorganisationen, en skola eller en kommun, den loggar in i e-tjänsten. Men kommunen, skolhuvudmannen, är ju egentligen inte inblandad i den processen överhuvudtaget, utan användarnamnet och lösenordet, det finns lagrat i e-tjänstens databas. Hur blir det nu med det här upplägget då? Ja, det betyder ju att man får ett användarnamn och ett lösenord per tjänst. Om man har många tjänster, och idag så har man ju ofta det, så kan det vara ganska krångligt.
Om man glömmer sitt lösenord som elev, då blir det en ganska lång och krånglig kedja för att få det ordnat. Man måste prata med läraren, som måste ringa till någon kanske som inte har tid att sitta i kön hos någon support. Det kan bli både ta tid och krångligt. Och som användare i ett sådant läge så brukar man ofta välja samma användarnamn och lösenord till många tjänster och då har man dragit på sig en ganska tråkig säkerhetsrisk. För användarorganisationens del så betyder det att man måste hitta på något sätt att föda e-tjänsten med uppgifter om vilka användare som ska använda den. Man kan göra det till exempel med att skicka en Excel-fil. Och så kanske man får tillbaka en Excel-fil med lösenord som man sedan ska dela ut till eleverna. Och det där kanske man kan göra en gång, men sen ska man ju underhålla det där. Det ska bytas lösenord och det kommer till elever och elever slutar. Och det kan vara ganska lätt att man missar att underhålla användarkontona i tjänsten. Och när det har gått ett tag så kan det vara ganska svårt att veta vilka konton som faktiskt finns där, för man har kanske inte så bra tillgång till tjänsten egentligen. Och lösenordshanteringen har vi ju redan pratat om. Allt det här, det betyder att det är ganska svårt att hålla koll på GDPR-sakerna faktiskt egentligen, om man ska vara riktigt petig. Inte heller e-tjänsten är så förtjust i det här upplägget, för att det betyder ju att de måste ha en support för kontohantering. Man måste kunna få tag i någon där som kan byta lösenord och greja. Och andra supportfrågor som har med just själva användarnamn och lösenordbiten att göra. Och eftersom e-tjänsten inte vet vilka som egentligen ska höra dit så kan de inte ta mycket ställning till den informationen, utan de får liksom bara ta det de får. Och i dessa tider så vet vi att det är ett ganska stort ansvar för en organisation att ha en användardatabas med lösenord, för att det är ganska eftertraktat stöldgods. Så om vi sammanfattar den traditionella inloggningen så ger den en ganska dålig användarupplevelse, krångligt med lösenord och grejer. Säkerheten är inte den bästa. Det blev ganska mycket onödigt krångel på båda sidor egentligen för att sköta administration av lösenord och sånt. Och ju fler tjänster man har, desto sämre och krångligare kommer det att bli. Det som i IT-sammanhang ofta kallas för att systemet inte skalar. Så, vad kan vi göra åt det här då? Jo, det finns andra lösningar. SAML är den vi ska titta på här. SAML är verkligen ingenting nytt. Det har funnits sedan 2005 i sin nuvarande skepnad, 20 år nästan. Och det är ett helt och hållet annat sätt att tänka när man ska göra en inloggning till en tjänst. Det bygger på att man mellan de två parterna etablerar något som vi kallar för ömsesidig tillit. Och i teknisk bemärkelse så innebär ömsesidig tillit att man byter certifikat och metadata med varandra. Och det ska man göra på ett annat sätt än genom den kanal man sen ska använda. Vi behöver också lära oss ett par nya begrepp som är fundamentala i SAML-tekniken. Det ena är IDP som används väldigt mycket, Identity Provider. Det är en programvara som man loggar in i på ett eller annat sätt och som sen utfärdar identitetsintyg som det kallas för, eller biljetter kan man tänka på det som, när man har lyckats logga in. I andra änden sitter en SP, en Service Provider. Den sitter framför tjänsten och kollar på de här intygen och ser om de ser bra ut så blir man insläppt och kan använda tjänsten. Tack vare certifikaten och metadatat som man har bytt med varandra i förväg så kan båda veta att de är de verkligen utger sig för att vara. Så både SP:n kan vara säker på att det är rätt IDP som kommer och IDP:n kan vara säker på att den pratar med rätt SP. Vad som händer det är att man loggar in i sin IDP. IDP utfärdar ett intyg, det signeras, det skickas över till SP och SP kan i sin tur
kontrollera intyget och jämföra med certifikatet och se att jo, men det kommer ifrån rätt IDP. Och ifall allting stämmer, inte bara att intyget ska vara okej, man ska ju ha lov att använda tjänsten också, man måste ju ha köpt den eller något. Då blir man insläppt. Så SPN kan kolla inte bara vad som att intyget är okej, utan i intyget kan det stå lite olika saker som kan tolkas av SPN och som kan avgöra om man blir insläppt eller inte. Och det kan också göra om man blir insläppt till olika saker i tjänsten. Så att det finns ganska stora möjligheter att göra intressanta lösningar med hjälp av den här tekniken. Vi ska titta lite mer i detalj på flödet när en användare loggar in och kommer åt en e-tjänst med SAML. För den enskilda användaren så märker man egentligen ingen skillnad. Man loggar in. I det här fallet så använder vi användarnamn och lösenord, men en poäng med den här tekniken är att det spelar egentligen ingen roll vilken inloggningsmetod man vill använda, för att en IDP den kan kopplas ihop med vilka inloggningsmetoder som helst i princip. Man kan använda BankID eller Freja eller Sits eller vad som helst kopplat till IDPn. Men på ett eller annat sätt så loggar man in eller identifierar man sig mot IDPn först. Om användarorganisationens IDP godkänner den inloggningen så utfärdar IDPn ett intyg. Intyget skickas tillbaks till webbläsaren i datorn som man sitter vid. Och den datorn skickar det intyget vidare till e-tjänsten. E-tjänsten tittar på det här intyget. Om allting stämmer, om man har någon form av behörighet att använda tjänsten via det intyget, då släpps man in och kan använda tjänsten. Det betyder att tjänsten vet ingenting om något lösenord till exempel och behöver inte veta någonting om det heller. Det som är alldeles extra finurligt med SAML i det här sammanhanget är att det här kan man baka ihop. Man kan sätta en federationsoperatör i mitten som samlar in de här certifikaten och metadata från alla som vill vara med i federationen. Och sen skapas ett gemensamt register med dem. Och sen stämplar federationsoperatören det med sitt certifikat. Och det betyder att alla som är med i federationen kan lita på det här och kan lita på varandra. Och vad händer då? Jo, då betyder det att när man loggar in i sin IDP på skolan så kommer man rakt in i alla möjliga tjänster som är med i Skolfederation om man har skaffat sig dem. Men vad som är ännu smartare det är att den här tekniken är ju inte specifik för Skolfederation på något sätt alls. Utan det finns många tjänster som inte är med i Skolfederation men där man också kan komma in på precis samma sätt. Det betyder att man kan skapa en single sign-on-miljö både med tjänster som finns i Skolfederation och andra tjänster. Till exempel en frånvarohanteringssystem eller Google eller Microsoft 365 kan man integrera på det här sättet och det är inte det minsta krångligt. Så, vad blev det av det hela då när vi bytte ut den traditionella inloggningen mot SAML-inloggning? Ja, vi hade ju problem med användarupplevelsen, säkerheten, administrationen och att det inte funkade så bra när man skalade upp det hela. För det första så för användaren så behövs det bara ett lösenord om vi är riktigt duktiga på att bygga en bra lösning. Användarorganisationen har ju hand om alltihop som har med användaradministration att göra och kan ju skapa en egen organisation för det. Man kan ju till exempel ha folk ute på skolorna, utpekade människor som alla vet att det är den personen man ska gå till om man har glömt sitt lösenord. Så man kan bygga en organisation som kan vara väldigt smidig vad det gäller den supporten som krävs för just själva inloggningen. E-tjänsten här borta, där faller väldigt
mycket support och säkerhetsfrågor bort helt och hållet. Man har inga lösenord som kan läcka. Man slipper eller större delen av användarsupporten därför att den sköts ju av användarorganisationen själv, vilket är logiskt för det är ju där användarna är. Och tittar vi på alla de här sakerna så ser vi att då har vi faktiskt egentligen löst alltihop som har med den traditionella inloggningens problem att göra. En mycket bättre och mycket mer långsiktigt utvecklingsbar lösning med andra ord. Rent praktiskt, hur ser det då ut? Ofta så har man någon form av portal. Och då funkar det ju så att man först loggar in i portalen. Den har kanske en enkel adress som är lätt att komma ihåg så att man ska kunna komma dit även om man inte sitter vid sin egen dator. Och där får man en massa länkar eller någonting som går till de tjänster man har tillgång till. Många kommuner speciellt skapar upp sådana portaler. Alingsås har sin arena för lärande. Skolportalen heter det ganska ofta på ganska många ställen. Och det är väl ett ganska effektivt sätt. En sån här portal kan göras mer eller mindre avancerad. Den kan göras så att var och en som loggar in bara ser de tjänsterna som man själv har tillgång till. Eller också ser man alla tjänster och då funkar vissa av dem inte. De har kanske inte de som går i högstadiet tillgång till om det är tjänster som är avsedda för lågstadiet och vice versa. Men man måste inte ha en portal bara för att man har skolfederation. Egentligen spelar det ingen roll hur man löser det hela. Man kan ha en enkel sida med bara länkar som det såg ut på 90-talet. Det fungerar alldeles utmärkt. Den första länken man klickar på, då får man logga in. Därefter så är det single sign-on till alla de andra länkarna. Man kan lägga länkarna på någon annan tjänst som man redan har. Om man till exempel har en lärplattform så kan man skapa en sida där länkarna finns och då kan man ofta ganska lätt anpassa till de olika användarkategorierna så att de får rätt länkar. Har man Google eller Microsoft 365 så kan man ju skapa rum där länkarna finns. Och det är samma sak där, att då kan man anpassa dem efter användarna. Och om man har någon form av hanterade enheter så kan man kanske skjuta ut dem, som man brukar säga, som bokmärken i webbläsaren till användarna. Så att det finns många sätt att lösa det här på. Tittar vi då på hur det egentligen blev när vi gick in i skolfederation på en lite mer övergripande nivå. Då ser vi att alla de här sakerna som vi sa att vi skulle försöka uppnå, ja men de har vi faktiskt uppnått med hjälp av skolfederation och SAML. För användaren så fick vi en mycket bättre samlad användarupplevelse med single sign-on och allting. Användarorganisationen får ett mycket starkare fokus på sina egna användare och kan utveckla den biten mycket mer. Tjänsteleverantören, de kan fokusera på sina tjänster och kan släppa rätt mycket av det som handlar om användaradministration och vissa typer av säkerhet. Och för hela sektorn så får vi just det här som vi efterlyser så mycket, att vi istället för att hålla på och diskutera massa teknik med integrationer hit och dit så är den biten redan avklarad till allra största delen och det är egentligen bara att köra på med innehåll. Och ska vi sammanfatta det hela så med skolfederation så får man bättre koll på sina personuppgifter som skolhuvudman. Man kan bygga en mycket snyggare, smidigare och mer användarvänlig miljö för elever och lärare. Och det blir mycket lättare att skaffa nya digitala tjänster och byta ut befintliga digitala tjänster och läromedel. I stort sett alla av de större läromedelsleverantörerna och tjänsteleverantörerna som har inriktning mot skolan, de är med i Skolfederation. Så att det är egentligen väldigt lite jobb och börja använda en sån tjänst, vilken det än är. Administration och konton för elever och lärare blir mycket, mycket enklare och den blir framför allt kanske mycket, mycket säkrare. Man kan sätta upp mycket bättre lösningar för den.
Användarna har ett användarnamn, ett lösenord och single sign-on. Och inte nog med det, man kan till och med ha inget lösenord om man inför någon form av password-lösning. Det är en samlösning, den är extremt flexibel när det gäller hur man vill kunna använda den i praktiken. Så, det var en snabb genomgång av vad Skolfederation kan göra för att förbättra det i skolan när det gäller den digitala miljön. Tack!